I den här uppgiften så ska jag bestämma den primitiva funktionen som ger 9 när x är lika med 2 och 27 när x är lika med 4. Och sen då ska jag bestämma vad den primitiva funktionens värde är när x är lika med 3. Så jag tittar på den primitiva funktionen först. F av x är detsamma som ax i kvadrat dividerat med 2. Plus 3 stycken x plus en konstant c. Sedan så stoppar jag in x-värdet 2 i den här primitiva funktionen. Så får jag a multiplicerat med 2 i kvadrat. Det är 4. Sedan ska jag dividera med 2 här. Dividera med 2. Sådär. Och sedan så har jag plus 3. Plus 3 multiplicerat med 2 plus en konstant c. Och det här då ska bli så mycket som 9. Sådär. Sedan så stoppar jag in 4 istället för x här, så får jag a multiplicerat med 4 i kvadrat. Det är 16 dividerat med 2 plus 3 multiplicerat med 4, 3 multiplicerat med 4 plus c är lika med 27. Och här då har jag ett ekvationssystem. 4 dividerat med 2 säger 2 stycken a plus 6 plus c är lika med 9. 16 dividerat med 2 är 8, så jag får att 8 stycken a plus 12 plus c är lika med 27. Och här så subtraherar jag 6 på båda sidor och 12 på båda sidor här. Så får jag 2 stycken a plus c är lika med 3. Och så sen så får jag här då att 8 stycken a plus c är detsamma som 27 minus 12, 15. Sådär. Och sedan så tar jag och multiplicerar den här sidan med minus 1. Sådär. Då får jag att minus 2 stycken a minus c är lika med minus 3. Och så får jag att 8 stycken a plus c är lika med 15. Sådär. Så tar jag och adderar ihop det här då. 8a minus 2a, det är 6 stycken a. Minus a plus a, de tar ut varandra. Och 15 minus 3, det är lika med 12. På det där sättet. Så det jag får fram här, det är att a är lika med 1. Så a är lika med 12 genom 6. Så det gör att a är lika med 2. Sådär. Så då tar jag och ersätter 2an i min primitiva funktion här. Så får jag att f av x är lika med 2x i kvadrat genom 2. Det blir då x i kvadrat plus 3x plus c. Och då är frågan, vad är mitt c för någonting? Ja, då tar jag och tittar på a är lika med 2 och sätter in det i den här då. Så får jag att 2 multiplicerat med a, alltså 2 multiplicerat med 2 plus 6 plus c är lika med 9. Så jag har 2 gånger 2, det är 4. 4 plus 6, det är 10. Plus c är lika med 9. Alltså måste c vara lika med minus 1. Så då kan jag ersätta c med minus 1 här. Så min primitiva funktion då, den är x i kvadrat plus 3 stycken x. Minus 1 på det där sättet. Och sen då så tar jag och stoppar in en 3 här. Och beräknar
den primitiva funktionens värde när x är 3, så får jag 3 i kvadrat plus 3 multiplicerat med 3 minus 1. 3 i kvadrat, det är 9. 3 gånger 3 är 9. 9 plus 9 är 18. Minus 1 är lika med 17. Så svar. Primitiva funktionen när x är lika med 3 är lika med 17. Så där.